Mycket av det är ju att man har olika traditioner hur man jobbar fackligt självklart. Man ska inte glömma av det att svensk fackföreningsrörelse startade ett beslutet på 1800-talet. Många av fackföreningarna ute i Europa fick ju en start efter andra världskriget med enormt förändrade förutsättningar för dem. Så det finns en annorlunda kultur att jobba, det finns ett annorlunda sätt att vara, hur man förhandlar alltihopa där. Men det är ändå som säger att jag känner ändå att vi har en förståelse ändå för den svenska modellen. Jag tror att alla är överens om att det är att teckna kollektivavtal. Det är bättre än lagstiftning, även om du måste ha en styrka för att kunna göra det. Mm. Och många säger att svensk fackföreningsrörelse är svag. Jag skulle vilja säga att när man mäter mot andra så är svensk fackföreningsrörelse jädrigt stark. Mm.